God morgon och välkommen till en ny video. Det här blir en liten special edition för att ni ska få följa med oss och se hur vi jobbar med PR. PR är ju väldigt stort, men en liten del av det kommer vi att nosa lite på idag. Och vi ska nämligen dela ut bud med våra nya matcha. Så att häng med på det och se hur vi gör när vi gör det själva. Nu ska vi in här och handla lite grejer. Så, vi ska packa ett matcha-bud och jag tänker att jag ska handla allt som behövs helt enkelt. Så du har plockat på mig handdukar, tänkte jag att vi skulle ha med. Då ska vi in på nästa. Jag är på Clas Ohlson och ska hitta glasflaskor att kunna fylla lite havremjölk till matchan. Helt perfekt. 12 såna här. Vi ska köpa eukalyptus som vi ska ha med oss i buden, om det finns. Så här blev det. De och nu hem. Alltså, så fint. God morgon. Så här ser buden nu ut och snart är de redo att bli omhändertagna av en lycklig matcha-älskare. Det är så kul när man köper alla olika grejer och sen så bara sätter man ihop det så här. Det blir verkligen fint. Hallå! Nu har vi lämnat dagens första bud till Maja. Om ni inte följer henne så gör det här. Nu är vi på väg till Filip. Hallå, titta vad trevligt. Wow. Ja. Om ni inte följer Filip, gör det här. Hello. Det är nästa dag och så kul att ni hängde med och såg hur vi delar ut PR-utskick till våra branschkollegor. Det känns väldigt härligt när man gör det personligen, att få chitchatta lite, byta några ord dörren eller till och med få komma in och hälsa på helt enkelt. Så att så roligt, och det är ju inte bara för våra branschkollegor utan matchkollegenet är ju faktiskt tillgängligt för alla. Så att om du vill testa det här matchkollegenet så får du jättegärna gå in på matters.se och ange koden FOODGEEK25 så får du 25% rabatt på hela sortimentet och du kommer inte ångra dig. Jag tänker att så här, nu ska det liksom bli 26 grader varmt nästa vecka och då passar det perfekt att göra en god ismatcha. Gå in och beställ och njut av din vecka så ses vi i nästa video. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Puss!